Mina damer och herrar, varmt välkomna till Teknikföredagen 2015. Mångfald är extremt viktigt för oss allihopa. Så det var en otroligt variationsrik dag med extremt bra talare och bra debatter och bra inlägg. Och... Jätteroligt. Superkul. Fantastiskt. Vilken ära. Det känns jättebra. Jätteinspirerande. Kom igen då, det är nu! När ni kommer hem imorgon så måste det bli skillnad. Ju fler talanger och ju fler perspektiv man kan ta till sig som en styrka, desto mer beredd är man på en global värld. Det bästa har varit att man har lyckats skapa mångfald i de föredrag som har varit, så det har varit oerhört inspirerande. Det känns mycket, mycket stimulerande och bra. Olika språklig bakgrund och olika kompetenser och så göra det till vår konkurrensfördel. Vi gör så! Det är kul för att det känns som att folk lyssnar.